Fucking fin med Labyrinth all the way från Uppsala. Vi lyssnar på P3 imorgonpasset. Det är jag, David, Jörgen och Kakan. Och all the way från Berlin har vi alltså flugit in Jesper Röndahl för att svara om, få frågor om pingviner. Doktor i penguinistik. Ja, hittills har jag haft alla rätt, vill jag säga. Och ja, Berlin. Nej, det har vi inte haft. Vadå? Vem var det som hade rätt om kloakerna? Ja, men du... du menar dig själv, Kakan, att du hade fel om det här med penis? Nej, alltså både ja och nej. Men alltså, det var ju som att när jag sa penis så sa du inte jättemycket emot. Du gissade bara på klak. Men nej, nu men jag trodde du hade någon... Du hade ju sett det pågå tydligen. Och så sa du... Så hade du hittat på en penis. Du har stoppat in en penis någonstans i bilden. Ja, inte i mig själv, det säger gudarna att veta. Nej, nej. Jörgen däremot, du har stått in flera penisar i dig själv. Och igår så såg vi ju den här, vi såg ju den här sexuella scenen. Smooth segway. Han var lite snygg. Igår såg vi den, ja. Vi är inte tillsammans, så helt utan penis. Men eller hur, så såg det ut som att det var en... Det hade kunnat vara en pingvinpenis med. Mm. Men på internet så visade det sig att det handlar om just kloaker. Mm. Den där kladdiga öppning. Det är det det betyder på latin. Ja, det var någon hela till någon kladdig slags öppning. Jag ber om ursäkt för det. Det var en riktig smooth segway alltså. Mm. Oh my god. Vi får ju mycket frågor. Det är både Berlin och pingvin som är intresserade folk. Ja, men ge mig en Berlin. Hej, jag funderar på att åka till Berlin i januari. Var ska man bo? Vad får man inte missa? Jag gillar kultur. Student står inom parentes som en liten förutsättning för dig när du syr ihop ditt paket. Okej. Ja, men jag föreslår ändå att man ska bo i mitten. För att det är så fruktansvärt deprimerande. Mitte är alltså... Inte mitten. Nej, det heter mytte. Ja, som vatt på finska. Du visste inte. Mitte. Fråga min mamma, hon är Kerstin. Då, där ska man bo för att där är trevligt och sådär, fina restauranger. Eller inte fina sådär, men där är trevligt. För resten, om man bor där nere i Kreuzberg och sådär, det är så deppigt där så att man håller på att ta livet. Varför deppigt? Är det skitigt? Och nej, men kan du tänka dig såhär, en deppig stad i Sverige? Ja. Liksom. Ja. Ja. Men sen så tänker du dig att det är DDR också. Just det, Alingsås med Grästorp med saker. Ja. Nu var det kanske inte, det var väl Västberlin, men de var inte mycket bättre. Det var så nära. Men det är det uppdelat så här lite överklass Berlin och sen så det alternativa. Alltså när jag var i Berlin så kom jag ihåg att anledningen till att jag tyckte att det var så himla påklistrat, det var för att det var en kille som hade allting. Han hade allting som man skulle ha alltså, i det området. En kille som hade allting som man skulle men ha om man bodde i det området. Ja, om du inte avbryter så kan jag förklara det. Jag är mitt i en mening nu. Är du i mitte? Ja, nu är jag mitte. Och då var det, han hade en ateljé. Han stod i jeans som var kanske 22 år gamla. Mm. Och sen så var det massa färg på dem. Inget på överkroppen. Mm. 02:30 på natten. Mm. Och sen så bara hade han massa så var han massa så här stänk. Skit i ateljé. Dörren öppen till gatan. Och bara tittar ut liksom hela tiden om det är någon som ser hur alternativ han är. Du vet, och där någonstans jag bara, är det här där? Okay. Det är ju det där. Ja, men alltså, det satte sig så hårt så att det är ingen som kan dementera det. Nej, det är ingen som försöker. Men ligger det någonting snarare i det, bekräfta, tycker du? Ja, det är klart det gör. Ja. Men det var som sa här innan, att när man är i Berlin så är det ju att man försöker nästan att inte göra de där grejerna som folk säger händer, men som man sen inte tror händer. Ja, men om man har kompisar i Malmö särskilt, så är det så här, det ser jag gött, du måste, det är en klubb där, så måste du så här pangar rutan på en bil så att larmet går igång, då kommer några och hämtar dig sådär, som sen får åka till en skitexklusiv fest i en cell. Då kommer bli bakbunden. Ja, precis, och slagen av piketpolisen. För jag hade ju inte, om han verkligen var sådär, så hade det ju varit lugnt och coolt. Ja, men det kändes ju inte som att han var så där. Nej. Utan han ville bara se ut så där. Han var ju förmodligen från Sverige. Ja, antagligen. Det var ju jag ska tillägga. Jag hyrde in mig där 24 timmar. Men du sa han hade allt, alltså ett par jeans och lite färg. Det är allt som krävs för att vara en berliner. Ja, och cyklop. Nej, men på riktigt, så här, när jag stod, jag vet inte om det var till det här vad heter det? Berghain, en klubb. Ja, en klubb. Och det är inte samma sak som att gå ut i Stockholm. Alltså det är inte samma sak som att
gå ut. Jag hade ju strukit min skjorta. Och då blev man inte insläppt. Nej. Men personen framför med cyklop blev insläppt. Ja. Det gör ju en del med ens självförtroende. Men det gör ju det. För jag skulle ju dit, jag hade varit där. Så skulle jag med tjej dit. Och så läste jag på olika forum och så här, how to get into Berghain. Så där, det är olika trick så där. Do not wear a button down shirt. Och sådana grejer. Och så tänkte jag, stod där på hotellrummet, ska jag klä ut mig nu till en 19-åring liksom, och dessutom inte komma in. Sen ska jag gå ut på stan i vad sa din tjej då? Så som Sheldon. Abba Jagenau. Jagenau. Yeah, nej men hon, jag vet inte, hon kommer alltid in på alla sådana ställen. Ja, för att hon är fräck. Ja, hon är, ser men fräck ut. Fick inte du gå in med henne då? Du kom ju in. Jag kom ju in sen. Ja, vad hade du på oss? Många par innan oss. Fick inte gå in. Så vi bara, hur klädde du ut det då? Du måste ju berätta vad tricket är. Skicka jeans med färg på. Bar överkropp. Cyklop. Men det stod så här, försök inte för mycket. Nej. Så att jag tog mina mest nedtonade kläder. Liksom. Ja. Mm. Vad kan det vara för någonting? Alltså för mig är det ju ganska så lätt. Ja, okej. Okay. Nej men ja, det var någon t-shirt och någon tröja. Och men var det fräckt tryck verkligen på t-shirten då? Nej. Det sa de så här. Det är risk att du inte kommer in om du har för fräckt tryck. På t-shirt. Det är ju skönt att det finns en kontrast till det andra. Eller hur? Det är skönt. Eller hur? Men man kan ju bli lika irriterad på det som det, liksom. Ja, precis. Men också att det är så godtyckligt liksom. Ja. Det tror jag. Men apropå, det är ju mycket droger. Hur reagerar du när du kommer? För så här, det är väl inte din naturliga miljö? Nej, det är det inte. Jag är ingen pingvin på isen där. Vad gör du? Är du creepy guy in the corner? Eller är du killen som bara, okej, det är ingen som känner mig här så jag kan bara freaka ut på dansgolvet? Nej, men först så är det ju att man får komma in i det här lilla förrummet där man ska bli visiterad och allting sånt. Så att berätta mer om det. Är det handskar och sånt uppe i Stiert? Nej. Bara enkel fråga. Det kan det säkert vara. Men inte, du hade inte den turen. Det är turen. I så fall mer för att lägga in droger än för någonting annat. Men då är det ju... jag tar inte droger. Och det finns andra sorters droger också. Ja, det finns det. Eller? Som inte tas analt. Men då får man inte... Man får inte vara liksom för glad riktigt igen. Eftersom man fortfarande var cool. Gjorde du din cool min nu? Ja, men titta. Precis. Så det inte hur avståndet mellan mina ögonbryn... Det är att du slappnar av helt i ansiktet egentligen. Ja, precis. Det finns inget jag bryr mig om. Men så Berlin är alltså så alternativt nu att det minst alternativa är det alternativa. En vanlig jävla vit t-shirt. Då är man så fräck att man kommer in där. För att det är så otippat på något sätt. De tänker så här, vi släpper in nazister. Och den här snubben. Ja. Alltså, du är ju inte nazistisk, ska man ju stryka under. Men det är också intressant vad du, David Druid, vad du har för bild av vad alternativt är. Att du tycker att Södermalm liksom är alternativt. Nej, jag har inte sagt. Ja, men du tycker att jag sa att folk de försöker. Ja, nej, men alltså att jag ser vad grunden hämtas ifrån. Så ska jag väl säga. I Berlin. Hela tänket och hur man ska se ut grundar sig väl lite i Berlin och den kulturen det där. Som man sen applicerar lite lätt på Södermalm. Ja, precis. Och hänger under en bro. Men alltså, det är ängsligheten hos vakten styr Södermalm. Så. Men. Ja, för Berlin. Så låt på det tycker jag.
Come Night med Sibyl Attar. Någon rättning där? Nej, någon? Det var helt rätt. Ingen? Mm. Det var bra. Sibyl, men det är inte Sibyl. Nej, Sibyl. Nej, nej. Nej. Sibyl. Det var bara som sagt, David heter jag och Jörgen heter du. Ja. Eller ni, jag ska nia dig. Jaha, det är så otroligt. Och Kakan heter ni. Ja. Och sen så har vi med oss ingen mindre än Jesper Röndahl. Denna gigant, denna klassiker från Lund som nu äntligen har... Vi hamnade in på din alternativa weekend i Berlin, kan just man säga det. Så? Ja, men det kan man verkligen David. Säga. Och vem du är på de berlinska klubbarna. Ja, jag är mig själv, det är det som är problemet. Ja. Och det är, men du är, det är din flicka som är fräck. Ja, hon är ju inte klädd i neon och sådana grejer. Inte sådana frasbyxor som är reflexer på. Nej, precis. Men det finns ju sådana människor där såklart. Kommer de in? Ja, framförallt jobbar de i baren, ska jag säga. Det är ju det som men är det konstiga. Men då har de ju kommit in. Ja, det har de ju verkligen gjort. Det är en sån arbetsklädsel bara. Danny Saucedos gamla jacka. Ja, men, det var det vi satt och undrade där liksom. För det var en som hade en tjej som hade en prodigy-frisyr. Ni vet, såhär spikes. Ja, fast hade inte han liksom mest tre spikes bara? Ja. Då tar man lite raka där mitt på. En clown-spike-frisyr va? För det var väl lite raket, ja. Och sen... Just det. Tre. Ja, precis, men, jag sa, hon hade sån. Ja, jag bekräftar. Men då satt vi så här. Är det så att hon lyssnar på Prodigy? Mm. Alltså är det Prodigy fortfarande cool i Tyskland? Eller är det att det är liksom Prodigys ättlingar då? Som, men, för man vet ju inte det med Tyskland. De kan ju fastna i någonting och sen så gilla det så himla hårt. Prodigy måste ju vara det bästa som finns för dem som är i Berlin. Eftersom Prodigy la ju ner när de blev för stora. Ja, det är någonting som jag löst har hört någonstans. Det finns ingen chef. Men det, så är det i alla fall. Mm. Okay. Och då är det väl det bästa man kan göra. Och liksom lyssna och se ut som någon som liksom la ner innan de blev för stora. Är det inte det? Förstår ni inte tänket? Jo, jag förstår tänket där. Men det är inte möjligt att det är rätt. Ja. Men jag är jätteglad om du kan argumentera emot. Ja, nej, men problemet här är att jag tror att Prodigy, alltså den musiken som spelas på Berghain, det är ju, det finns ju... Jag kunde inte urskilja någon tillstymmelse till melodislinga en enda gång. Och då lyssnade du ändå väldigt, väldigt noga. Ja, det gjorde jag faktiskt. Eller det var svårt att undvika, kan jag säga. Men inte så mycket. Så att det var liksom Prodigy. Det finns ju ändå en melodi sådär som man kan tralla med. Det är bara techno där, va? Ja, ja, alltså techno som är så hårt. Maila inte in nu, för vi vet att techno också har melodi. Ja. Men den hade inte det. Nej, precis. Alltså, det är det jag sa till dem som skulle maila in. Men gick du fram till hon i barn och bara... I'm a firestarter. Twisted firestarter. Det gör det inte. Det gör det inte. Nej, då får du ju aldrig veta. Nej. Men hon skällde ut två som satt precis bredvid oss. På, vi vet inte varför. Nej. På klingande tyska. På klingande prodigy-höska. De beställde för mainstream, helt enkelt. Det var väl så enkelt. Det kan ha varit så. Hon bara, ecstasy! Vi har ingen fucking jävla ecstasy här! Det här med att ha ketamin här! Ja. Men alltså, jag måste... när jag var på toaletten så var det två italienare i båset bredvid mig som typiskt. Väldigt öppet... Bås? Vad var det för ställe du var på? Ja, men toalettbås. Det toalettbås, ja, toalettbås. Okej. Okay, men det finns också sådana, säkert. Men då var det att de... För man pratar att folk tar kokain. Ja, det är avskräckande syfte. Ja, usch. Ja, precis. Ja. Men då så var det att två italienare som väldigt öppet berättade för varandra att de tog kokain. Vadå, kan du italienska? Jag kan pyttelite italienska. Så pass mycket så att du klarar dig och kan förstå kokainsnack. Ja, kokainsnack. Ja. Men då står jag så här, jag prendo due. Ja, kokaina. Hela tiden för de sa också kokaina. Ja, det var det som Gud, var osmart. På ett sätt, fast där, vem bryr sig? Ingen tydlig. Jag. Vad gjorde du? Nej. No. Aber nein. Warum sollen sie kokain? Amici, non prendolo. Jag kommer aldrig glömma argumentet till att jag inte blev insläppt av en sån. För de har ju pointers i dörrarna som pekar på folk. Ja, det är lite en svårt. Stor kille som ställer sig i vägen. Ja, bara. Exakt. Fast det här var lite mer, han hade liksom en uppkavlad Abedisi-mössa. Vänta. Abedisi, vad är det? Ja, men en kille i... förstår ni referensen? Ja, jag annars jag struntar med det. Och hans argument var... Var det på Berghain? Nej, det var det inte. Men då, hans argument var... just because I say so. Ja. Och sen så vände han sig om. Mm. Det är svårt att släppa det. Ja, det är svårt att släppa det och gå vidare. Den
känslan att bli bortvald där. Ja. Ja. Men sen så kom vi in på ett ställe där folk hängde i krokar från taket och hoppade liksom så här i krokar hängande. Krokar i ryggskinn. Och sen så var det ett band som spelade. Ah. Där fick vi komma in. Ja. Det var inga det problem med uppknäppt skjorta. Tänk att få se David Ruid på det stället. Alltså jag skulle gett min... Men är det inte så? Alltså, för det? När de som inte kommer in på till exempel Berghain, det finns också flera andra klubbar, ja, det ska vi då har man sån revanschlusta i kroppen. Liksom. För att jag har ju aldrig varit i den situationen. Men du har ju det, David. Ja, precis. Ja, kan inte du berätta då? Hur det är? Alltså att man tänker så, nu ska jag ha så fruktansvärt roligt för att visa de jäklarna att jag borde ha fått komma in. Nu jävlar ska ni få se på kul. Titta på mig när jag hänger i krokar här. Vad roligt jag har. Ja, du menar att det är det som är konsekvensen av att man inte släpper in folk. De som jobbar där, det var ju de som inte kom in. Ja, det är nog sant. Hey brother, med och av Avicii här i morgonpasset i P3. Och vi ska kolla vad det är som händer runt om i världen. Isabel, har vi med oss dig? Ja, det har vi. Hej! Hej! Det ska handla om läckta våld i Brasilien som slutar med en militärhelikopter på plan och att Nordkoreas ledares farbror får sparken för opassande relationer med kvinnor. Shit. Och om kaos i skolan när elever inte får det stöd de ska ha. Right. Men vi ska börja med en krock. Ett pendeltåg har krockat med en tankbil i Indonesien i södra Jakarta. Det började brinna och minst 7 människor har dött och runt 20 ska ha skadats. Tågbolaget säger att det fanns runt 600 personer på tåget.
Ja, igår blev det kaos under en fotbollsmatch i Santa Catarina i sydöstra Brasilien. Supportrar rusade mellan sektionerna, de sparkade på avsvimmade människor. Militärpolisen flög dit med helikopter och landade mitt på planen. De sköt också för att skingra fansen. Efter att helikoptern flugit därifrån så återuppstogs matchen. Och i sommar så är det VM i Brasilien. Och nu om det uppmärksammade misshandeln på internatskolan i Sigtuna. Fem äldre elever tvingade en yngre elev att på knä fånga cheeseballs i munnen. När han inte lyckades med det fick han ta emot flera knytnävslag mot kroppen. Ja, det här är vad som framgår av tingsrättens beslut när de dömde de fem killarna för misshandel till villkorlig dom med samhällstjänst. Alla åtalade killar valde att överklaga straffet och idag tas fallet upp i hovrätten. Killarna menar att de är oskyldiga, vissa att de inte ens varit med när det hände. Lena Ebevall är försvarare till en av killarna och säger att det var självklart att överklaga tingsrättens dom. Det var ett beslut som tog min klient ungefär 10 sekunder att fatta. Så fort han hade läst domen så sa han att vi måste överklaga. Han tycker att det här är fullständigt oacceptabelt. Tingsrätten skriver i sin dom att blåmärkena som den yngre eleven fått på kroppen och berättelser från vittnen visar att alla killar är skyldiga. Men nu ska alltså hovrätten ta ställning i fallet. Det berättade Hugo Renius. Många föräldrar upplever att skolan inte kan ge det särskilda stöd som deras barn har rätt till enligt skollagen. Och det här anmäls oftare och oftare till Skolinspektionen. Min son skulle må bäst av att ha en-till-en undervisning nästan hela tiden. Lena, som egentligen heter något annat, har en 11-årig son med autism och ADD, vilket bland annat gör honom känslig för mycket synintryck och ljud. Och precis som alla elever med svårigheter i skolarbetet, oavsett diagnos eller inte, har han enligt nya skollagen rätt till särskilt stöd, som kan vara särskilda lärarinsatser eller elevassistenter. Men precis som många andra föräldrar vi träffat, tycker Lena inte att skolan lyckas ge det stöd hennes barn behöver. Anmälningar om upplevda brister runt särskilt stöd ökar stadigt årligen till Skolinspektionen. Första halvåret i år var det runt 450 mot 350 samma period förra året. Reporter Marcus Eriksson och Katarina Gunnarsson i samarbete med P4 Örebro. Han hade opassande relationer med kvinnor och var påverkad av det kapitalistiska sättet att leva. Ja, det här anges som skäl när Nordkoreas ledares farbror nu får kicken. Mannen var den som lärde upp den nya ledaren Kim Jong-un när hans pappa dog för 2 år sedan. Det var partiets politbyrå som fattade beslutet som nu bekräftas av Nordkoreas statliga nyhetsbyrå. Idag blir det mulet och lite snö eller snö blandat med regn i Götaland. I västra Svealand blir en del snö men i resten av Svealand bara mulet. I Norrland massvis av moln men på flera håll kan det spricka upp. Från någon plusgrad i söder till ner mot 30 minus i inre Norrbotten. Det får avsluta P3 Nyheter med mig Isabel Höjman. Jag är tillbaka om en timme. Tills dess njut av sista timmen med morgonpasset. Tack så mycket Isabel. Morgonpasset i P3.